Hej hej allihopa och välkomna tillbaks till Prester John Achievement. Vi har lite problem med rebeller här. Vi lämnar senast i Europa Universalis 4. Vi fick en union över Alodia, vilket är sweet. Kämpegrejt. Jag tror att vi... Vi har ingen manpower. Jag tror vi måste sakta men säkert försöka bli av med det här. Eftersom allting är berg i vårt land så får vi mörka upp och ta hand om dem. Vi hade en leader 2-1. Vad har de för leader? De har en 2-3. All right. Sen vi kan ju påminna oss varför vi spelar Prester John. Vi ska alltså paus. Målet är att ta Alexandria, Antioch och Konstantinopel och fortfarande vara här. Har vi Alexandria, så den här måste vi ta sen. Antioch tror jag är någon av de här. Man kan typ se det. Det är nog den här Adana som Antioch. Den och Konstantinopel ska vara våra innan 1820 eller vad det är. Men vi är på god väg, skulle jag säga. Vi ska även kolla hur det ser ut med cash. Inte så bra just nu. Jag tänkte säga att vi kanske behöver börja anställa lite advisors. Vi får upp våran poängproduktion. Men tyvärr har vi inga cash till att göra det. Så, vi har våra rebeller. Tyvärr har de också återhämtat sig. Kan ni komma här, Lodia? Vi behöver er hjälp. Ja, vi måste hoppas på att vi rullar bättre nu än vad vi gjorde sist. Rulla bättre tärning. Så ja. En bättre komposition här. Vi ser våra hästar flankar dem. Men på grund av minus 2 i våra rolls allting kommer att handla om 6-4 mot 1. Aj då. Shockface 9 mot 3. Kommer vara knappt om vi klarar av det här alltså. 4 mot nej. Snap alltså. Vi behöver någon kompis i närheten som kan komma och hjälpa oss med det här. Vill ni bli polare? Vill ni bli polare? Nej. Ni är polare med oss nu, men ni kommer inte igenom här. Och vi är nere på 7400. Vad vill de här egentligen? Religious violence. Alodia har Liberty Desire, därför de inte vill hjälpa oss. Convert Etiopia till Sunni. Det vill vi absolut inte ska hända. Ja, vi får helt enkelt gå mer i skulder. Mountains, vet du. Grejen är att allting är mountains. Annars hade vi kunnat vänta i något område som är mountains tills de anfaller oss. Men det går ju inte. Jag tror vi vill ta military tech, va? Ja, det vill vi.
Annars så kunde vi försöka rulla lite ledare. Mycket svårt, mycket svårt. Jag tror vi bara mörkar upp. Får gå i massiv skuld. In depth, man har 21% chans att ta våran huvudstad. Så vi måste göra någonting åt det här nu. De kommer säkert kunna ta den. Ah, vad segt. Jag hade inte koll på riktigt våra rebeller här i förra sittningen vi satt och försökte fixa i ordning här. Men, vad ska vi göra? Vad har vi nu? 10, 15. Det är den där minus 2 i mountains. Jag vill inte att de tar vår huvudstad. Jag vet inte vad det gör egentligen, men... Kom igen nu då. Nu tar vi det här. Måste vi göra det. Måste fixa det nu. Kanske skulle de ha gått ännu mer mörk. Crazy. Don't take it. Kom igen nu då. Volda. Rullas dåligt nu. Och rullar bra. Inga nollor. Det här är ju kört. Alltså, de kommer ta varann huvudstad. Okej. Suck. Säger jag bara. Han var på väg att reinforcea, men hade nog inte hunnit i tid. Vad trött jag blir. Det gick ju så bra när vi fick vår allians och allt sånt. Kan du komma ner här med dina tre trupper? Vi blir inte av med dem om vi boostar våran stabilitet, antar jag inte, men vi gör det ändå bara för att. Jag vet, det här är inte rätt taktik, men det är en taktik. De får inte kommentera om vårt land till Sunni. Vi ska vara koptisk. Kan han komma ner här nu, eller? Mycket möjligt att jag bara ska vänta på honom, men... Okej. Kom igen nu. Fixa det här nu. Okej. Det gäller aldrig. Tredje gången gilt det här avsnittet. Rebellavsnittet. Så ja, 8 är bra. 8 är mycket bra. Alodia, kan du komma ner här? Vi improvar med honom, va? Ja. Så ja, 6 är inte så bra. Förlora en stabilitet eller... Jag vill inte förlora en stabilitet, jag betalar prisvärden. Så ja, vad glad jag blir nu. Äntligen. Vi
tar hälften av våra marks. Sätter ihop dem. Tar hälften av dem igen. Disablar dem. Så där, då ska vi se nästa rebellgrupp i Kaffa. Vi försöker tjäna lite cash under tiden. I Kaffa, vart har vi Kaffa? Här nere. Okej. Svettigt. När kan vi integrera er i landet? De måste ha varit i unionen 50 år. Så 1535 kan vi göra det. Okej. Så länge försöker vi hålla dem så glada som möjligt. Bots. Två nya tradebåtar gör oss mer pengar i längden än att betala tillbaka lånet direkt. Återigen så tror jag vi inte kan expandera så mycket. Vi vill dock hålla koll på Mamluks om de blir attackerade av Ottomans, vilket borde hända ganska så snart. Så vill vi ha lite claims på dem. Thank you. Hur ser de ut? Mamluks, 20 000 trupper. Okej. Inget för oss just nu att ge oss på. Grupp speed 3. Bara Kaffa kvar. Och de kommer försvinna antar jag. Som de var uppe på 1,2 någonting nyss. Försöker se. Tickade ner. Nej, inte viktigt. Hur många män är vi minus? 14 000 män. Innan vi kan få lite manpool tillbaka. Manpower pool. Så vi kan inte göra så mycket just nu faktiskt. Relations 3 av 4. Yemen skulle vi kunna ge upp. De gör inte så mycket. Hör du Yemen förresten? Det är inte så att ni skulle gå med på universalization? No? Okej. Vem var det mer vi hade? Malinia här nere, eller vad hon heter. Malindi. All right, jag gillar inte att Adal tog hela kusten. Det var ju min plan. Det var jag som skulle göra det. Men de gjorde det före mig för att de hade den varianten av allians som kunde göra det. I och för sig, här uppe, Hejaz. Jag når inte dem. Ni är polare med Mamluks. Det är inte bra. Ni är polare med Hormuz. Okej. Vad har Mamluks för vänner? De har Fesan, de har Adal och de har Shamar. De har några snubbe här borta. De har den här lilla provinsen där. Okej. Hormuz har vi där, okej. Okay. Jag försöker bara komma in lite igen i själva gamet. Ja, vi förklarar krig mot Ajuran. Då skulle vi hamna i krig med Adal. Det är en väg vi skulle kunna ta faktiskt.
Ska se. Kan vi göra en Blaskori. Här skulle vi kunna ta land. Jag gillar den idén. Även de här. De är polare också med Malindi som troligtvis skulle försvara dem. Okej. Okay.